Ja, bloggen är på Mifes träning. Känns lite ovant att se Mife på A-plan här. Han har spelat i stort sett halva våren på konstgräset. Men tränaren Björn Kärvin, nu är ni tillbaka på där ni är hemma, höll jag på att säga. Ja, precis. Nu ser det lite bättre ut på gräsmattan. Och det är där ni kommer spela nu hösten ut. Ja, det är. Ja. Så är tanken. Ja, vi kunde läsa i tidningen idag. Jag skrev lite på min blogg också att det händer. Mife ömsar skint i hösten ganska ordentligt, kan man säga. Hur skulle du beskriva läget? När några spelar in och några spelar ut och sådär. Ja, precis. Vi har ju tappat ett par spelare och lånat ut någon där, så att, och sen har vi fått någon skada där som vi inte riktigt hade räknat med, så det blir lite omsättning. Ja, om vi börjar med de som kommer in då, Gustav Hellman från Udinese, det låter lite spektakulärt, mittback. Ja, det är spännande, en född 92, ung kille som är från Västergötland, Lidköping, och har varit i Udinese i 2 år nu. Ja, det är spännande. Mm. Han ska ersätta Ibrahim Koroma, har ni tänkt det så här? Går direkt in i backlinjen. Han är försvarsspelare och vänsterfot. Han kan spela på flera positioner. Han kan spela både i backlinjen och som yttermittfältare. Så att vi har inte bestämt än hur det ser ut. Men... Och sen har vi Baggio från Sierra Leone. Då, eller, Alucine Camara heter han. Ja. Vad är det för spelare då? Ja, det är mittfältare. Ganska allround mittfältare, men... ja... Och så 2 brassar här på träningen idag. Vad, namnen på dem, vad är det? Dominguez heter den ena. Ja, det är Lucas. Han heter Dominguez. Och sen är det som heter Oliveira som är här och testar lite. Men det är inget klart med dem. Det är de här två andra. Som är klara. Utan vi ska spela en intern match här. De får lite tips från olika håll då, så att man går lite på det och så får de komma hit och testa lite. Så där är det absolut inget klart. Om vi tar på minussidan då. Josef Haddad sen tidigare, han lånas ut i Östria. Och sen de 2 avbrycken som jag tycker Sam Olsson kommer inte tillbaka från England. Det spelar Hereford och sen Daniel Lundqvist bröt foten, eller på att säga, men ett ben i foten mot Karlslund. Så 2 Malsom och Lundqvist är ju 2 tunga minus. Mm, det har du rätt i. Ja. Lundqvist har ju haft en jätteotur den här säsongen. Det borde kunna vara en av våra bättre spelare givetvis. Och, väldigt bolltrygg och kvick. Så det är en kantspelare som vi saknar. Sam var ju jätteduktig i slutet av våren här. Men har väl inte trivs riktigt som yttermittfältare där vi tycker att han konkurrerar hos oss. Då. Utan vill ju spela längst fram och där tyckte vi att han hade sin överman. Då. Det förstod han också, så det var han med på. Plus han hade lite privata... skäl som gjorde att han skrev ett mejl och ringde oss och frågade hur vi såg på situationen, och vi förde en diskussion ett tag och båda parter kände väl att det kanske var vettigare för honom att bli kvar i England just nu. Men det var ju innan man visste om Lunkans skada, så det går inte förutse allting. Nej. Samma trivs väldigt bra här både med killarna och klubben, så att så det var ingen hard feelings på något sätt. Nej. Men så är det. Ja, det var, och sen är det Martin Axén som jag avvaktar, han skadar, så är det han grevtränare här då. Sådär. Ja, det vet man inte riktigt hur allvarlig knäskadan är. Han har en historik där på knäskadefronten som gör att det är lite ovisst och osäkert. Det kan vara allting, men att han är klar ganska snart till att det är något allvarligt. Så att det är ju ett jättefrågetecken. Så. Ja, ni ligger, om vi backar bandet lite kort ytterligare bara här. Ligger ni 2-1 poäng efter Kent inför hösten. Ni börjar mot FKL hemma på måndag. Hur skulle du säga nu? Mycket in, mycket ut. Mife blir återigen ett oskrivet kort. Eller vad, hur skulle du säga? Blir ni bättre i höst eller sämre? Eller vad, hur ser du som tränare i truppen och laget nu inför hösten? Ja, det är jättesvårt att säga. Givetvis har vi tappat en otroligt bra spelare i Ben Koroma. Så att, det är väl det som är frågetecken, hur vi kan ersätta honom med de kvaliteter han har. Men vi hoppas kunna vara med i toppen fortsättningsvis också. Så får se hur långt det räcker. Lycka till Björn, tack, får vi följa vidare. Då lämnar vi här från Mifes träning idag. Har du...